Det här kommer bli väldigt, väldigt intressant. Ska jag berätta för er? Så, mitt namn det är Tommy och... Ursäkta mig då! Så vi ska spela ett spel nu som heter Broken Bones 3 i Roblox. Och som ni ser så ser jag lite annorlunda ut. Jag ser inte riktigt ut som jag brukar göra. Mina ben ser lite längre ut, mina armar ser lite längre ut och jag ser lite slankare ut skulle man kunna säga. Och jag tror det här beror på spelet vi ska spela nu som alltså heter Broken Bones 3. Alltså bryta benet 3. Eftersom att bryta benet 2 gånger inte var nog så ska man bryta benet 3 gånger. Det springer väldigt fort ser det ut som, men det går inte så snabbt. Bara ett litet tips. Prova spring saktare så kanske det går fortare. Okej, så det verkar som att vi ska börja här. Start here står det, så då ska vi väl springa in där. Jag vet faktiskt inte, jag har aldrig spelat det här spelet. Jag har aldrig sett någon annan spelare heller. Så det ska bli väldigt intressant. Okej, vi ska låsa upp olika banor här. Forest fight, forest flight stod det. Skogsflygturen. Click to build pressure. Okej. Okej, där sitter jag. Hej hej. Okej, så vi ska tydligen försöka bryta våra ben på olika sätt. Och här kan vi se, vi fick 20 kronor. Nej, 20 dollar för att vi... Nå ben hoppade ur led. Det här är ju jätteäckligt ju. Men då testar vi igen. Jag skulle vilja se... man kan sikta upp och ner och ner och upp. Jag är en sån som siktar högt upp nu. Och så bygger vi upp pressure. Jag kan se mitt hus härifrån! Och landa i trädet! Där bröt jag nog svanskotan. Okej, så man tjänar pengar desto mer ben man bryter. Det här är ju helt fruktansvärt ju. Det här är inte okej. Jo, det är det. För det här är nämligen ett spel bara. Då är det okej. Nu ska jag försöka skjuta upp lite högre. Så där. Och sen ska jag ta overload. Okej, det vart inte så bra där. Hej! Kolla hur jag ser ut. Kolla hur jag ser ut. Mina ben har liksom vits upp mot mitt ansikte så här. Så jag skulle kunna klia mig själv under hakan med min fot. Man får ju se det positiva med att bryta benen. Okej, då ska vi se. Nu ska jag testa få en ordentlig overload. Ni ser den här rutan här nere till vänster. Det är den vi ska försöka få upp till overload, okej? Nej, det där var ju värdelöst ju! Okej, då provar vi igen. Okej, Och BAM! Och den där är bra! Den där är väldigt, väldigt bra! Och jag kan styra mig själv i luften, det visste jag inte! Ja, vi träffade ett träd! Underbart! Och där så bröt vi kanske lillfingret också. Och vi tjänade totalt 230 earnings. Underbart! Och nu står det här att man kan åka tillbaka till insurance center. Så vi ska åka till sjukhuset. Jag vet inte, vi kanske behöver plåstra om våra brutna ben. Vad vet jag? Sådär! Då har jag alltså plåstrat om mina brutna ben. Och nu är jag fräsch igen. Jajamän! Så, om vi vill locka upp, om vi vill åka till den andra banan så behöver vi 1000 dollar. Och just nu har vi fått ihop 710. Så vi behöver skjuta iväg oss några gånger till och tjäna ihop de pengarna. Så kan vi faktiskt låsa upp nästa bana. Nu sätter vi fyr på kanonen! 1, 2, 3! Woo! Åh, bra, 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 bra! Yeah! Jag landade på huvudet! Det måste ha varit väldigt bra. Okej, vad tror ni om man får sikta lågt? Okej, vi sitter rakt ner i marken och sen fullt. Så, okej, där bröt vi lite grann. Vi fick ändå 143 kronor, vad bra. Men vi skjuter upp oss rätt upp luften. Woo! Och så försöker vi landa i det här trädet. Kan vi göra det? Så ja, underbart. Och så en smäll till. Ja! Okej, 129 fick vi. Och nu har vi alltså fått ihop mer än 1000 kronor i våran lilla plånbok. Så det betyder att vi kan låsa upp nästa bana. Tjenare. Den kan vi alltså låsa upp. Vi ska kolla här bara, kan man låsa upp de här med? 2500, 6000, de här är jättedyra. De kan vi inte ta just nu. Jag antar att de här är ännu dyrare. Jajebullar, så är det. Då gör vi väl så att vi kan springa runt lite mer här och kolla vad man kan göra. Man kan uppgradera. Okej. Vad kan vi uppgradera? Okej, man kan uppgradera lite grann med hur bra skada man gör på sin gubbe. Men det kostade rätt mycket pengar. Så jag tycker vi lägger våra pengar istället på att låsa upp en ny bana. Så vi låser upp den där. Wow, Rocky Mountain. Det ska vara väldigt bergigt här och tydligen. Vi börjar med att sikta högt. Och så drar vi upp. Overload. Fantastiskt. Och så gäller det att försöka träffa en stenrackare. Den här bumlingen var stor. Den här bumlingen var stor. Åh! Ah! 262 dollars fick vi för det där. Det är jättebra. Woo! Wow! Okej, det här blir bra. Det här blir jättebra. Studsa. Mitt ben borde inte vara riktigt där.
Jag har brutit så mycket ben så att mitt hår har försvunnit. Jag blev skallig. Det där måste ha gjort ont. Åh, herregud, vi tjänade $844 på det där. Underbart, nu har vi alltså fått upp 2200 poäng. Eller 2200 kronor. Så då tänker jag att du och jag, ja du, okej, vi två, känner igen, hej. Vi ska dra ut och låsa upp en till bana, okej? All right, men jag tänker så här, innan vi gör det, vi kollar, air tunnels. Vad är det för någonting? Unlock, den vill jag ha. Okej, den kostar Robux. Den vill jag inte ha, den lät rolig, men den vill jag inte ha. Dagens Roblox-selfie! Och den här läckra selfien tillsammans med Viggo Stampe. Då tar vi och låser upp nästa. Och den kostar 2000 kronor. Det verkar som att det är Ice Paradise. Vi ska alltså vara ute vid isen här. Okej, vi försöker få till en bra nu. Det verkar funka ganska bra när man siktar neråt och försöker ha så hög fart som möjligt. Oj, där måste jag bryta mycket ben. Det hörde man klart och tydligt och klart. Underbart, hur mycket fick vi för den här? 668 kronor! Wow! Och blast! Oj, jag vill landa mitt på en sån här. Tänk att bli spetsad. Det måste vara helt perfekt ju. Nej, det var så nära. Okej, vi försöker bli spetsad igen. All right. Kanske på den här. Ja. Nej, lite för kort. Det där är bra. Det där är bra. Bryt ben. Den där tror jag vi fick väldigt bra på ändå. Högsta, perfekt. Kan vi försöka träffa den där kanske? Nej! Okej, då har vi alltså tjänat ihop lite mer pengar. Och jag såg någonting. Eller vänta, vad är det här? Okej, det är ingenting. Jag såg någonting här borta förra gången när vi var ute i det här området. Det var ett ställe som hette Mega Cannons, alltså megakanonerna. Men det kostar 200 Robux. Borde jag slösa 200 Robux på att öppna upp den där? 200 Robux är ganska mycket. Jag skulle kunna köpa 2 kilo pepparkaksdeg för det. Ja, klart vi ska göra det. Vi gör det, underbart. Vi vill låsa upp. Så, 200 Robux, by now. Jag vet ju inte riktigt de här megakanonerna, vad de gör. Men jag antar att det är stora, extremt stora kanoner, okej? Vänta nu, kostar det fortfarande VA? Ni vill alltså att jag först ska betala 200 Robux. Sen måste jag betala med valutan i spelet för att kunna låsa upp de olika. Förutom den första då. Tack så jättemycket. Däremot så vet jag ju inte, jag kanske får ihop jättemycket pengar nu när jag skjuter med megakanonen. Vi ska se här. Okej, 4 var det här, 11 var det här. Wow, okej, man flög iväg likt en gammal gråsugga i motvind. Och jag ska försöka landa på en svamp. Kan jag klara av det? Ja, mitt emellan. Hej, hej. Okej, 421 total earnings. Vi ska försöka träffa en svamp. Vi provar att sikta neråt, lite halvt neråt sådär. Och så laddar vi upp. Den där är fin, den där är så jädrans bra. Ja! Så där ska vi göra, vi ska studsa fram. Vi tjänar $500 bara på det där. Det där är ju helt rätt, vi ska försöka studsa fram på varje. Det här kommer bli så bra. Okej, det där var lite för högt. Men vi kanske kan försöka träffa en svamp. Kom igen. Ja! Nej. 666 poäng. Nice. Jag måste erkänna, den här megakanonen var ändå lite värt det. För att jag tyckte det var ganska roligt att skjuta med den här. Vi provar att skjuta rakt ner i marken nu. Det var kanske det dummaste jag har gjort. Det där var inte särskilt smart. Varför gjorde jag sådär? Vi måste försöka sikta lite högre. What the? $2370. Tack. Antar jag. Då gör vi samma sak igen då. Vi skjuter neråt. Det har varit inte så mycket neråt, men vi kanske kan träffa svampen då. Jag försöker, där är det många svampar. Bam! Snyggt! Nej! Boskt! 8233 kronor! Där har vi det! Lifehack! Här har vi ett hack till alla er som vill spela det här spelet. Sikta ner i marken och försöka få så hårt som möjligt så den bara glider fram. Ni kommer bryta alla ben i hela kroppen. Det är underbart. Så, det här blir sista skottet. Sen ska vi kolla upp en grej. Alltså, jag tjänar så sjukt mycket pengar nu, ska ni veta. Jag tjänar så otroligt mycket pengar. Nu kan vi ha fått nästan rekord mycket, tror jag. 10592. Underbart! Fantastiskt! Vi ska se här. Vi har fått upp 37 000 kronor nu. Och då borde vi kan inte använda oss ut av den här
jättestora kanoner tyvärr, för vi har inte tillräckligt med pengar för det. Men vi kanske kan uppgradera någon här. Nu ska vi se här. 15 000. Oh, den där. Vi unlockar den där. Okej, det här ska bli spännande. Det här ska bli väldigt spännande. Och det är också väldigt intressant att mitt hår hänger i luften. Hallå håret. Du ska sitta på mitt huvud helst. Va? Jag kan sparka på håret. Jag var inte riktigt med på den här, kan jag säga. Okej, vad händer nu? Ska jag försöka landa på ett bra sätt eller? Okej, det här är bra. Det här var bra hörni. Den här banan kommer ge oss bra med cash alltså. 5 och 9. Nice. Det där var dålig fart. Boing. Snyggt där Tommy. Tack Tommy, nu försöker vi göra illa oss så gott det går Tommy. Absolut Tommy. Kan vi försöka landa exakt där? Nej, hade inte den där stått i vägen hade det blivit en jättebra runda. Det är helt övertygad på. Men kan det bero på vart man ställer sig? Om man ställer sig längst upp tror man flyger högre. Om man ställer sig längst ner så borde man flyga kortare. Så. Ja, exakt. Då blir det mer fart. Det är där man ska stå tror jag. Det är nog smartast. Studsa. Åh, den är bra. Nej, rackarns. Den där rackaren var i vägen. Åh, fint, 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 fint. Ska vi se här. Kan försöka missa de där rackarna. Ah, synd. Gör nu så här att ni klickar på videon som kommer upp här efteråt. Så ses vi nästa gång. Ta hand om er. Och...